Nationalismen växer i Europa. I land efter land vinner partier röster som vill begränsa invandringen och stoppa ett mångkulturellt samhälle. Jag ska träffa några personer som själva kallar sig nationalister. Och träffa de andra, de som känner sig som måltavlor. Jag vill förstå hur de alla tänker och kanske också få syn på mig själv. Vad är det egentligen som skiljer mig från dem? Och vad är det som styr våra olika val i livet? Jag känner mig inte överhuvudtaget hemma här. Känner mig inte trygg. Is there a crime of opinion in Greece? No. Je veux dire, j'ai été entièrement accepté. Je veux dire par le parti. Je veux dire voilà, le parti est très tolérant. Vi har inte plats, det är fler. Ska vi vara så krassa? Ja, tycker jag. Shitta, gick han iväg. När man får en sån direkt fråga så... Vad ska man då göra? Allting känns overkligt, desperat och helt galet. Jag tänker på Abed, en 15-åring som snarare ser ut som 13. Ska han också hoppa ner på ett lastbilsflak i farten? Hur ska han klara det? Det har han nog inte själv svar på. För så fort han får chansen greppar Abed efter ett halmstrå. Frågan låter först lite skämtsamt oskyldig, men visar sig vara på största allvar. Vad säger han? Ta med på vår resa. Hur ska du passera med oss? Men för att resa som vi reser så måste man ju ha pass. Alltså jag är ju rädd att islam tar över. Bonjour monsieur, les élections européennes le 25 mai. Patriotique, voilà, c'est-à-dire que il faut placer la France avant. Voilà, faut mettre la France en avant. Vous êtes marié? Non. In the future. Maybe. Är så märkligt att någon som arbetar aktivt inom Front National, som har tagit tydlig ställning mot till exempel samkönade äktenskap, också har en partner och är homosexuell. Moi aussi, je crois que la France devrait se tourner davantage vers l'Est et vers la Russie en particulier. Миссия России – спасти Европу от Америки. Речь идет о большом континентальном блоке. Vilken skillnad tror du det är på dig och en svensk 15-åring? هو ما راح يكون بيعرف شو يعني انه ضرب او قذف او خبط ما راح يعرف شيء هو اكيد لانه هن ما صار عندهم شيء يعني هلا انا صرت اعرف يعني شو يعني قذف شو يعني رصاصه شو قديش عياره يعني صرنا نعرف هيك شغلات هلا سوريا كريحة ما يعني بعد القذف هيك ما عاد صارت في حدا حل ضرب وقتل ويعني بتنزل قذائف فيطلع دخان ما عاد في ريحة وكيماوي نوب ما عاد في عند بشر أصلا هون بالسويد كتير حلوة ويعني والشعب بيفكر كتير منيح